Jag vill också ha Facebook. Då ska du göra en Facebook-sida? Ja. Jag har ingen. Jag vill också ha. Då ska jag göra en sida till. Jag vill ha. Ja, du ska få. Vänta. Jag vill ha Facebook. Ja, men... Yrke. Inget. Intressen. Mm-hmm. Ditt och datt och så. Gubbkuk och gula blend.